Thank you. Ja. Bravo! Det är ju så här det brukar låta. Men så låter det inte nu, för att nu är det andra tider. Men det krävs mer än så för att tysta oss på operan. Så nu ska vi göra allsång precis som vanligt. Och när jag säger... Den får jag naturligtvis inte lägga där. När jag säger som vanligt så är det som vanligt, för så här har vi det på operan. Varje dag. Nej. Men jag är inte ensam här, tack och lov. Jag har dels en fantastisk publik på 4 personer som består av operachefen, en slags producent och så någon kompis som jag tvingar hit. Och så kan ni låta som 1500 som vanligt? Och sen så har vi också sångare som är med oss och musiker förstås. Och nu, eftersom det är lördag så har vi... Gud, kolla här, stenarna faller redan. Jag skojar inte, jag har suttit hela morgonen och limmat stenar och nu åker de av. Ja. Nu kommer sångarna som ska med. Då får vi presentera Elisabeth, Einars dotter. Bra. Ni behöver inte hålla på och klappa nu, det blir bara jag. Christine Nolan. Alltså du syns inte förrän du kommer till trappan så ni får så här rappa på. Kaspar Engdahl. Du syns fortfarande inte. Det är först nu som du kommer in i bild. Så. Och det här är våra sångare. Och så har vi musiker förstås, för det behöver man. Då har vi Hanna Heislund på violin. Och så har vi John Lövgren på cello. Och så har vi som alltid vår eminente Johan Reis på piano. Wee! Och det är så här, att sjunga tillsammans, det är något av det mest underbara man kan göra. Även om man inte råkar sitta i samma rum, även om vi är på olika ställen, så kan vi fortfarande sjunga och njuta och glädjas tillsammans. Så det är det vi ska göra nu. Och här, någonstans i utkanten av din bild, så ska det några texter ligga. Nu tittar jag oroligt på publiken här, men det kommer det förmodligen göra någon producent som har fixat jättefint. På en del sånger som vi ska sjunga ihop, och några sånger kommer vi också sjunga för er, så ni bara kan luta er tillbaka och njuta. Men den första, den ska vi göra ihop, och det är Edelweiss. Nej, vi behöver inte låtsas som att vi är fler. Vi är de vi är, och det är underbart. Och jag förutsätter att ni alla sjunger med där hemma. Och jag förutsätter att Anders, att du fortfarande är vaken. Min man, jag är säker på att han redan ligger och sover. Nej, nu är vi vakna och nu ska vi liksom pigga till oss. Och vi behöver också... Alltså i de här tiderna, när man är så lätt att fastna framför nyhetsrapporteringar och sitta och gräva ner sig och bli helt orolig och mörk. Också av saker som man kanske egentligen inte ska bli mörk över. Vi ska ta den här situationen på superstort allvar. Men vi ska inte glömma bort att vi fortfarande ska leva. Och små stunder kan man faktiskt stänga av den värsta nyhetsrapporteringen och bara skingra sin oro en liten, liten stund. Är det inte så? Så eftersom vi har kläder från Bellmans tid, så tycker jag vi tar en Bellmans-sång som handlar just om att skingra vår oro. Bort allt vad oro gör, bort alla jävla kväljer, mest att
det här har ju kommit så otroligt snabbt på. Vi fick besked för bara 2 dagar sedan att vi inte kan spela föreställningar här just nu. Så att vi har liksom inte ens repeterat här, men... Om ni bara kommer bort lite. Så ska jag också titta på vad det är. Hade det här inte varit så här typ live-aktigt så hade vi övat och klippt bort det här. Men nu är det inte så här. Dessutom, Elise... Är du här? Vi har ju på oss då Bellmankläder eftersom vi skulle sjunga en Bellmanlåt. Och här på operan så går vi all in. Och jag är då på riktigt insydd i den här. Och nu kände jag hur det sprack när jag tog i på en höjton här. Så Elise hjälper oss att sy in oss i kläderna. Såna här korsetter, när man tar på sig en sån här tight sak så är det bästa man kan göra att sen lägga sig ner på golvet en så här 10 minuter. För att nu är det ju så att lever och tarmar och mjält och allting, det bara... trängs på olika ställen, och då måste man ligga för att det ska hamna på ett ställe där det funkar och där man fortfarande kan andas. Riktigt går det bra? Toppen. Och dessutom, ja, nu ser jag att fler stenar har fallit, men det gör ingenting. Toppen, tack. Vi ska bjuda på lite arior också, lite ensemble och lite riktig opera. Det här operahuset som vi står i, Malmö opera, det invigdes 1944. Och det var under en riktig kris. Det var under andra världskriget. Och då tyckte och tänkte man att vi vet att det är totalt kaos och kalabalik i världen. Men det måste fortfarande finnas små utrymmen för ljus, för luft, för lust, för glädje och för konst. Så det tar vi till oss i våra hjärtan varje gång vi går in i den här underbara foajén. Och särskilt en dag som idag. Så nu ska du bara få luta dig tillbaka och lyssna på Christine Nolan som tillsammans med musikerna ska göra en aria ur operan Gianni Schicchi av Puccini. Nämligen O mio babbino caro. Tack, Christine. Tack. Ja, det inbjuder liksom till att röra sig så här. Men det ska vi inte göra om man ska hålla händerna in till kroppen som att det råkar nudda någon. Kulturarbetare överlag är kända för att vara ett ganska the show must go on people. De jobbar och stretar och står i. Men just nu i de här tiderna så är det inte bara de som jobbar. Det är väldigt många som gör otroligt viktigt och hårt arbete. Alla ni som upprätthåller vårt samhälle när det blir den här typen av oro, som jobbar på sjukhus eller vårdar äldre, vårdar barn, kör buss, tömmer soporna. Det viktigaste av allt, ni som
fyller på toapapper på butikshyllorna. Och för alla er som fortsätter arbeta, som fortsätter hålla det här som vi bygger upp tillsammans, det här som vi lever i, så är denna sång som jag ska sjunga nu mitt tack till er. Ja, vi kanske inte kan springa bort till akuten och hjälpa till hur gärna vi än skulle vilja, men det här kan vi göra för er. Och det vi dessutom kan göra är att uppmuntra till ännu en allsång. Så, mina små barockisar, så nu ska vi sjunga en riktig barock. Nej, nu ska vi sjunga Evert Taube. Och en sång, Fritiof och Carmencita, kan ni den? Kan ni texten? Ja. Kan ni texten? Hur går det, John? Vi får se. Men däremot såg jag att du sjöng på bort allt vad oro gör. Ja, så det är imponerande. Men du kan. Mm. Ja, underbar. Och ni kan, förutsätter jag. Jag har koll på er allihop. Om inte det är läskigt. Liksom bara, nej. Fritiof och Carmencita. Samborom om en liten by förutan gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata, nästan vid kanten av den blåa Atlanten. Och med pampas på kom sig många hundra gröna mil. Dit kom jag ridande lafton i april, för jag ville dansa tango. Rakt till Rio de la Plata.
mandolin. Hörnet på krogen och i salen stiga in. Där på bänken är man till och med en ros vid sin vals. Att den bedårande lilla karmensina. Mamman värdinnan satt i brån. Hon tog mitt risbröd, min pistol och min mantel. Jag bjöd upp på Carmencita, sa si gracias, si señor. Vamos a bailar ese tango. Carmencita, lilla vän, håller du ta mig igen? Får jag tala med din pappa och din mamma? Jag vill gifta mig med dig, Carmencita. Nej, Don Fritjof Andersson, kom mig till samorgon. Om ni hyser andra planer när det gäller dig eller att dansa tango. Ack, Carmencita, jag mig inte så besviken. Jag tänker skaffa mig ett jobb här i butiken. Sköta mig noga, bara spara och knoga. Inte spela och dricka, nej, bara älska dig. Säg, Carmencita, är det ändå blott med mig? Säg som du vill dansa tango. Dra ett jobb, ni förstår musik. Men jag tror ej att ni kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle fria till hans dotter. En som har 20,000 kor och den är stansiga som är förfärligt skor. Han har prisbelönta tjurar, han har hostar, får och svin. Och han dansar underbara tango. Carmencita, lilla vän, akta dig för rika män. Lyckan den går ej i oxar eller kor, och den kan heller inte köpas för pengar. Men min kärlek är rik, skaffa dig ett jobb i en rutin. Och när vi blir gifta söta ungar ska vi få som kan dansa tango. Bra, snyggt jobbat, fint, bra, toppen. Det, märker ni problemet här? Man försöker stå här och det bara... Det, ja, precis. Men, ja. Det är sådana problem vi har här på Operan. Det är liksom världsproblemen. Just nu gör vi inga föreställningar, men det här kommer ju... Om gudarna vill naturligtvis dra över så småningom, då gör vi föreställningen igen. Och ni ska göra föreställningen i höst. Così fan tutte. Visst är det så? Precis. Hur känns det? Jättekul! Ja. Kommer vi få se såna här underbara kläder då? Nej, kanske lite. Det verkar som att det blir en uppdaterad regi och produktion. Lite i kontakt med idag helt enkelt. Ja. Utmärkt. Jag tänkte vi skulle få höra att, eller jag tänkte, just det här har vi faktiskt planerat att vi ska göra, ett litet stycke ur Così, Soave il vento, med en underbar text om hur vindarna vilar och när elementen är i kontakt med oss, då kan vi finna frid. Så Elisabeth, Kaspar, Kristin, varsågoda. Yeah.
Gud, det är så otroligt fint. Jag vill liksom inte gå in och störa. Men nu är det ändå. Så, Vi har repeterat här alldeles för mycket. Kulturen i Sverige, det är en av de stora exporterna som vi har. Och kulturnäringen är en gigantisk näring. För kulturen bär inte bara de som arbetar precis med kultur och de som går och lyssnar på det. Det är också ett gigantiskt maskineri runt allt som har med kultur att göra. Bara när jag tittar mig runt omkring här där vi står så är det skräddare och lokalvårdare, serveringspersonal, tekniker, gaffare, ljud, ljus. En enormt, och det gäller också alla andra kulturnäringar som vi har i Sverige. Så även om det är de tider som det är just nu och vi inte kan samlas tusentals personer, så kan vi fortfarande vara en del och stödja vår egen community. Vi kan kanske gå till det lokala fiket och fortfarande ta en kopp kaffe. Vi kan gå till ett museum. Vi kan köpa en låt av vår favoritartist. Och vi kan fortfarande vara med och bygga. För det tror jag är otroligt viktigt. Förlåt, nu tittar jag hit hela tiden för att det känns som, men jag vet att ni är här och jag vet att ni är med mig. Och att det är otroligt viktigt att vi fortsätter leva, att vi fortsätter ha möjligheten till förtrollande upplevelser och förtrollande enchanted evenings. En jättebra påa, bara det att Kaspar var typ på toa. Nu tar vi det igen. Enchanted, och det här kommer inte ens gå att klippas bort. Enchanted evenings. Some enchanted evening, you will see a stranger, you will see a stranger across a crowded room, and somehow att jag har det här som liksom förvaringshylla, flygen. Får man förmodligen inte.
Via på operan förstår inte heller riktigt vad problemet är med handsprit. Det finns ju överallt här, ja. Chanel nummer 5, det vill bara... Det här måste vara som att vara programledare för typ Eurovision Azerbaijan. Man gör så här roliga skämt, ingen skrattar. Ja, det här var också kul när jag tänkte på det, men nu luktar det ju... Ja, jag ställer den här. Jag ber om ursäkt. Mycket genomtänkt. Nästa sak är däremot lite mer genomtänkt, för nu ska vi göra det som vi älskar att göra här i Malmö och som vi älskat att gjort i 50 år. Nämligen operett. Så mina kära vänner, nu blir det Glada änkan. Ah, jag vet. Under de här tiderna så är det få saker som gör mig så glad och lycklig när jag läser artiklar om personer som går utanför sin egen omedelbara bekvämlighetszon för att finnas där för andra. För det finns ingenting som är så farligt som när vi börjar tappa vår empati och vår kärlek och vår vänskap till varandra. Inget virus är lika farligt som bristen på medmänsklighet. Så att finnas där för varandra, gå och handla åt någon, le åt någon, bara vara där. Det tror jag är det som gör oss starka. Och när vi pratar om att vara starka så finns det en opera och en aria som är kanske det starkaste av allt. Åtminstone för mig. För den handlar om hur kärlek alltid är fullständigt fritt. Sur belle comme il ne veut apprivoiser. Et c'est bien vain qu'on l'appelle celui qu'on vient de refuser. Rien ne fait menace aux prières, l'un parle bien.
c'est l'autre que je préfère. Il n'a rien dit, mais il me plaît. Oh, l'amour, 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 l'amour est enfant de bohème. Il jamais, jamais connu de loin. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, je te prends garde à toi. Mais si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si tu ne m'aimes pas, je t'aime, prends garde. L'amour est un os rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien qu'on appelle celui qu'on vient de réviser. Rien qui m'aimait dans son prière, l'âme parle bien. L'autre c'était, et c'est l'autre que je préfère. Il n'a rien dit, mais il me plaint. L'amour, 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 l'amour est enfant de bohème. Il n'a jamais, jamais connu de loin. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, je te prends garde à toi. Mais si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si tu ne m'aimes pas, je t'aime, prends garde. Tack hörni. Förlåt, jag måste titta på mina papper här. Vad är... Ja men... Vi har en allsång kvar. Och vi har en aria från världens mest spelade opera. Det finns en sån topp 5-lista över vilka operor som spelas allra mest i världen. Och till den listan så hör La Bohème. Så att nu ska Elisabeth få lov att sjunga Quando. Hon ska bara klä om sig. Ja, är du redo nu? Det här hade hon på ett papper, men ja. Nu ska Elisabeth få lov att sjunga Quando Membo. Thank you.
Tack Elisabeth, och förlåt, för det var jag som gjorde ordningen. Ingen fara. Nej, alltid redo, det är bra. Det är det vi nämligen är här på Operan. Det var egentligen något annat som skulle komma nu. Men nu kommer Elisabeth, underbart. Nu däremot ska vi få en duett med det mycket, mycket opassande namnet. Kom, ska du ge mig handen. Så Kasper och Kristin. Alltså, tusen tack Hanna, John, Johan, Elisabeth, Kristin, Kaspar, och tack till ni tekniker och ljud och kostym och smink och alla som bara på några timmar mer eller mindre bestämde att vi skulle göra det här och fick komma ut till er. Och så länge som Operan är stängd för publika besök så kommer vi fortsätta göra så här. Så från måndag klockan 12 och varje dag klockan 12. Så kommer vi lägga ut det som vi kallar dagens sång. Så att alla kan komma hit och känna att de fortfarande får ta del av kultur, av det vi gör på Operan, av musik. Att hitta ett litet stund, ett litet andningshål av glädje, av skönhet och av konst. Mitt i det som händer i världen. Så tusen tack för idag och välkomna tillbaka. Operan har fyllt sin säsong.
Vi får fortsätta klappa för tusan.